Jag bjöd in den uppmärksammade och berömde norske författaren Geir Gulliksen. Och han kom hit och berättade om sin senaste roman Se på oss nu. Som alltid när han skriver så handlar det om relationer, rätt knepiga relationer. Och så finns det en scen i den här boken som har väckt väldigt mycket uppmärksamhet. Här har ni honom. Välkommen hit, Geir Gulliksen. Tack ska du ha. Du var här förra gången och då handlade det om berättelse om ett äktenskap. Ja. Och nu är det den här historien Se på oss nu. Och det handlar också om otrohet och relationer och sex. Ja, det måste man väl ändå säga. Ja, det är ju ett väldigt intressant tema. Ja, då. Det förstår jag att du tycker. Och det är, man tänker så här, är det så här i Norge? Ja. Jag tror det är sån i Sverige också. För vet du vad man också får känsla av när man är här, den berättelse man hör runt omkring, att det är så svårt att träffa någon. Att det är så vanskligt att träffa någon. Det är så svårt. Och här, dina huvudpersoner träffar ju människor så där tillfälligheter som blir väldigt stora händelser i deras liv sen. Ja, men jag tror det är lite sån, det handlar lite om vilka faser man är i livet, att i vissa faser är det svårt att träffa någon. Mm. Och i andra faser, särskilt när du inte tränger det, så träffar du liksom många, inte sant? När du verkligen träffar det. Nej, när du verkligen tränger det. Så träffar du ingen. Nej, för det är ju lite intressant här eftersom du rör dig också kring personer som är gifta och som då plötsligt drabbas av förälskelse och attraktion. Ja. Och då kanske det är att man inte så krampaktigt letar heller. Ja, inte sant? Och så kan man liksom ha en helt annan typ av överskudd i sitt liv som gör att man plötsligt blir intressant då för en eller annan. Mm. Så det, men det ena paret som jag har skrivit om i den här romanen, de startar ju på en måte med att de inte liker varandra så gott. Nej. Men att det att misslika någon bärer också på en slags fascination då. Man blir väldigt fascinerad av någon som man inte liker. Mm. Och så blir de så fascinerade av varandra att de kommer till att komma lite för närt. Mm. Lite för intimt på varandra. Och nu pratar du om Hans. Ja. Och Harriet. Ja, för Hans är då gift till att börja med Ingun. Ja. Och de befinner sig på en bröllopsfest. Ja. Och där ser det ut som att de är ändå ett par som hör ihop. Och de står lite intimt och pratar med varandra och sådär. Och sen så händer det något när Harriet kommer in i handlingen. Ja, hon är borsdam tror jag man säger på svensk för Hans. Och den som är på den andra sidan kan han inte snacka med, för hon snackar med den som är bortanför där igen. Så han blir liksom sittande fast med denna Harriet som är en mycket yngre kvinna. Och dessutom precis har fött barn. Inte sant? Mm, så allt är ju liksom fel om man ska inleda. Allt är helt fel, men hon är, du vet, man tror ofta att de som nettopp har fått barn är på en måte fött mödrar, att de vet allt om vad det är att vara mor, men denna Harriet vet inte allt om det att vara mor. Så hon vet för exempel inte att du kan inte plötsligt ha barnvakt på ett litet spädbarn utan att hvis du ammer. Och pumpa ur. Och, ja. Så att brösten är stinna och gör ont. Och sen har du fått till en scen som är helt osannolik. Ja, eller kanske sannolik. Eller sannolik, ja, men jag har aldrig läst om den förut i alla fall. Nej, och jag har inte upplevt den själv för att säga det sånt. Men Hans är ju en vuxen man som har flera barn och som på en måte vet vad mjölkstockning är för något slik att han ändrar upp med att försöka hjälpa då, inne på toaletten. Ja, på ett handikapp väldigt handgripligt. Ja, det är ju sånt man gör det. Ja, absolut. Ja. Men inte kanske en främmande man som nej, man men han tänker att varför ska det vara så speciellt? Mm. Han tänker att en kvinna på hans ålder ville kunna hjälpa en yngre kvinna med detsamma. Och så glömmer han på något att han är man då. Och att det att liksom börja hålla på med en främmande kvinnas bröster kan liksom få någon konsekvenser för han som man som man inte det får ganska omedelbara konsekvenser kan man ju säga. Ja. Mm, för han blir väldigt attraherad. Ja. Och får stånd och han vet inte hur man ska ta sig till. Ja, det är pinsamt och han vill ju inte men samtidigt så och men det var på något sätt det med den scenen som var intressant syns jag att skriva där det att plötsligt så kan man komma väldigt tätt på ett annat människa.
Och då är det sånt, hur kommer det där ut igen på något sätt? För människor är väldigt, det är något som väldigt rörande syns jag med människor, att vi knyter oss så väldigt fort till varandra. Hur kom du på den där scenen? Ja, det vet jag inte. Nej, den bara kom. Ja. Den kom, jag skrev den för ganska många år sedan. Och hade den liggande och visste inte vad jag skulle göra med den. Och så plötsligt så visste jag vad jag skulle göra med den. Och då är det ju också så att man går in, moderskapet är ju heligt och på något sätt så ska det inte kopplas ihop, i alla fall inte med främmande, med sex och så vidare. Så de går ju över flera gränser. Ja, det är ju, alltså jag är kanske lite förundrad över att denna scenen väcker sån reaktioner på den måte. Har gjort det. Ja, den har gjort det. Många som snackar om att det är pinsamt och vanskligt att läsa och sån. Men jag tänker att liksom det med amming och det att ha små barn, det är ju inte väldigt långt veck från människors sexualitet, tvärt emot. Det är liksom en del. Fast när jag var gravid själv så var man på något sätt omgiven av någon nästan mytomspunnen där moderskapsbilden. Ja. Man blir, som ju är något helt annat än när man inte är gravid. Ja. Så det finns ju såna liksom mytbilder kring det. Inte sant? Men i det verkliga livet så har du ju, inte sant? Så är du ju, du tänker på många ting i löpet av en dag. Enten du är, selv om du är nyblivet mor på något sätt, så har du ju, sexualiteten är inte borta och världen finns på olika måter. Ja. Du har ju skrivit om otrohet och tar man det steget när man lever i en relation så riskerar man ju väldigt mycket. Man riskerar ju att det man går till kanske inte fungerar. Man riskerar att det man lämnar, kanske man ångrar att man lämnar, eller den andra parten hittar någon annan. Man sätter ju igång väldigt stora känslor och kedjereaktioner. Ja, men vi lever ju i en kultur som är lite sån att om du aldrig har bytt ett jobb liksom, så är det ett eller annat galt. Du kommer där upp på en måte ved å bytte jobb. Og det har jo glidt litt inn i kjærlighetslivet også. Det er noe, liksom, det er mange fristelser, og det er veldig lett å falle for noen fristelser. Og det er interessant å skrive om. Det er jättelett å falle for det, men det er også neste steg også. Nämligen att ta sig ur en relation och riskera det. Ja. Vad är det du fascinerad av? För det är ju ett viktigt beslut man fattar där man aldrig vet hur det ska gå. Ja, det som jag syns är väldigt fascinerande är ju det att man på en måte inte tar den beslutningen. Man lar den bli tatt på en måte. Väldigt många gör ju det. Ikke sant? Att du blir känt med någon sånt som Hans och Harriet gör. Och så möter man den andra flera gånger och så på ett eller annat tidspunkt så har man knyttet sig sån till varandra att lojaliteten kanske är större till den nya då än till den gamla som man har gift med. Och den processen där, hvordan vi liksom plötsligt är i en situation där det verkar som du kan inte göra något annat än att skilja dig liksom. I alla fall säger man det till sig själv. För att kunna ta det steget, kanske. Ja, inte sant. Men sexet i sig då, att man tillsammans med en annan, från början främmande person, har det där rummet tillsammans. Det är ju också någonting speciellt. Ja, det är ett fantastiskt intressant rum, inte sant? Det där hvor intima människor blir med varandra. Och det att du blir det med en du inte ska bli det med, det är liksom... Jag tror alla går och tänker på det. Alla går och tänker att ja, liksom kanske han, kanske hon, eller så tänker man det skall inte jag. Nej, just det. Sant? Och jag tror kanske att du måste tänka jag skall inte det för att klara att låta det vara. Men Ingun, får man väl säga, som tur är, hon blir inte ensam utan hon träffar också en man. Ja, hun gjør først det som mange gjør når de kommer i en litt vanskelig situasjon. Hun begynner å lete bakover i livet, ikke sant? Og så får hun kontakt med en som hun var kjæreste med da hun var 17 eller 18 år eller noe sånt. Og det er jo en helt sånn, det er jo en klassiker på en måte. For det vanskelige livet så er det veldig mange som går tilbake og så finner de en som de hadde det veldig fint med da de var yngre. Och så hun kommer i kontakt med en man och han säger jag har alltid tänkt på dig. Och då faller hon.
Men vet du vad jag har tänkt på också? Det är kanske så att hans blick på henne var den blick han hade en gång i tiden när de träffades. Ja. Han ser det som ingen annan ser. Han ser hur hon såg ut när hon var ung. Ja, och vice versa. Och hon är i en situation där hon tränger ett sånt blick. Ja. Och det är vi ju många ofta i en situation där vi tränger att någon kommer och ser på oss slik som vi kanske en gång blev sett. Mm. Men det kommer in ytterligare en man. Ja, det är sån liv är. För du har levt lite grann också på det sättet. Ja, alltså det, jag är ju ett människa som hvis livet mitt hade blivit slik som jag trodde, så hade jag varit samman med den samma sedan jag var 17 liksom. Det här, som du hade bestämt eller tänkt? Ja, jag har alltid tänkt att jag är en väldigt monogam man liksom. Och det är jag också, men jag är gift för tredje gång. Mm. Men tre är bra. Tre det räcker. Ja. Nu är du mer monogam kanske. Nej, alltså, ja, det är ett väldigt intressant spörsmål. Jag är väldigt monogam. Jag har alltid varit väldigt monogam. Och likväl så kan ting ske i livet, ikke sant? Men jag tror ju väldigt på det att leva samman med det samma människa. Jag tror det är bra för de av oss som klarar det. Mm. För de av dere som klarar det. Men det kräver då att man måste uppfinna det om och om igen, kanske. Ikke sant? Mm. Och så måste man på en måte ha en dialog med sig själv. Mm. Om vad... Välja varje dag, ja, kanske. Ja. Men du, för det som är, de här relationerna som du beskriver från början, de är lite trötta. Man kan varandra, de liksom... Ja, men alltså, jag tänker att en del av dessa relationer är inte speciellt trötta heller. Det är ju det som är så intressant. Att du kan ha det fantastiskt bra och så kan du likväl göra något dumt, ikke sant? Du kan ha det väldigt väldigt bra med någon och så kan du likväl liksom få öje på en annan. Vad är det då som styr det, tror du? Nej, jag tror att hvis du har bestämt dig för att du liksom ska kunna ta för dig och att du ska kunna benytta dig av anledningar som dyker upp, så kan du havna illa ut på en måte. Är det lite grann som att säga ja till livet eller att stänga den dörren? Ja. Är det så du tänker när du skriver? Nej, jag tänker kanske att det är liksom fel att man tänker att det att säga ja till livet är att säga ja till ett vilket som helst främmed människa som du plötsligt syns att är intressant. Att det att säga ja till livet kanske är att liksom säga ja till den fördjupningen som det är att vara med ett människa du känner. Mm. Mm. Du, dina sex skildringar är ju berömda. Ja. Och väldigt välskrivna. Hur liksom, det lär ju vara, det säger man ju alltid, det svåra som finns. Ja, det tänkte jag också. Det är väldigt vanskligt, men jag är glad hvis man liker det. Men för jag lägger mycket arbete i det. Mm. Och så tror jag kanske att det viktigaste med att beskriva sex är att beskriva det som lika sammansatt och vanskligt som allt möjligt annat. Mm. Sex är ju ofta ganska osexy på måte. Mm, själva sexet är osexy. Ja, men känslorna runt omkring, menar du, måste man använda sig av? Ja, jag tror att man, det är så sammansatt vad man känner också i det sexuella. Det är pinligheter och det är man keder sig lite och man börjar att tänka på något annat och man plötsligt uppdagar att oj, så, men du har blivit äldre liksom. Eller jag har blivit, alltså, man tänker de villaste ting också när man har sex. Så målet är på något att beskriva sexualitet så rikt och så sant då, som möjligt. Alla författare brottas ju med det här att man skriver och då tar man en risk att det finns de som känner igen sig. Ja. Hur tänker du? Ja, det... Stänger du av det bara? Nej, det är ju jag tänker ganska mycket på det faktiskt. Så att jag menar ju inte att man ska liksom kunna göra vad man vill. Men under själva skrivningen tänker jag inte på det. Nej. I det helt. Att. Nej, sen. Men sen så sitter jag och tänker mitt och gör det som jag menar är riktigt. Så då, de här sexscenerna så helt annorlunda ut när du skrev dem? Nej, så, jag vet inte. Det, jag tror nog att... jag vet inte om jag kan bli trodd på detta nu, men jag upplever väl att de sexscenerna jag beskriver är... Först och främst ting som har skett här uppe och inte så mycket ute i världen. Men det är klart, sexualitet ligner på sexualitet. Mm. Det är, Vilket, det här med hämnd och svartsjuka, är det lika roligt att skriva om som sex?
Ja, det som är så intressant med svartsjuke är ju att den som är svartsjuk får så god fantasi. Inte sant? Så man kan tänka de villaste ting och någon gånger har man rätt. Inte sant? Och det är väldigt intressant att skriva om. Ja, nej, men det är väldigt spännande. Och du har ju också beskrivit det här med könsskillnader. Ja. Också intressant här med underkastelse eller dominans. Och det är liksom, finns ju sådana drag i det här också som är ofta de djupa sexuella känslorna som inte idag är alls sånt man pratar om. Ja, och det är ofta vanskliga ting att snacka om. Och det är en av de tingene vi kan bruka litteratur till. Mm. Och utforska hur mye rart vi håller på med, ikke sant? Og jeg tror jo at ja, makt og ønske om underkastelse og slike ting er en ganske stor del av både kjærligheten og seksualiteten. Mm. Man kan ikke tenke på det hele tiden, sånn i livet, men det er en stor del av det, og da går det an å skrive om det. Mm. Ja, blir det mer den typen av bøker? Jag är rädd för det. Du kommer att hålla dig i de här relationerna. Ja, jag prövar att låta det vara. Ja. Men den är spännande. Se på oss nu heter din senaste roman. Mm. Tack så mycket för att du kom hit. Tack ska du ha.